Hjärtligt välkomna! Hörni. Pension! Vi alla kommer ju behöva gå i pension någon gång och då vill vi ju gå så rika som möjligt med de bästa förutsättningarna. Så därför har jag bjudit in Jan Bolmeson, bloggare på Rika Tillsammans. Och jag ska vara lite hård mot dig. Jag ska ställa dig mot väggen. Tre vassaste pensionstipsen för att maximera min pension. Vad ska jag göra? Jag skulle säga att det enklaste tipset Absolut. Det är ju i, i premiepensionen, alltså i PPM, mm. att byta tillbaka, sannolikt, till Sjunde AP-fonden, SOFA. Mm. Eh, det är ju den fonden som, som man får när, när man, om man inte gör ett aktivt val. Och normalt sett så brukar man vara kritisk till det som är standard. Men i detta fallet så visar varenda undersökning att Sjunde AP-fonden har överpresterat mot de flesta sparare. Så att, ja, jag brukar ibland säga att ju fortare man inser att man är genomsnittlig eh, eftersom de flesta slår ju inte den genomsnittliga avkastningen som börsen ger. så Ju fortare man inser det och byter tillbaka till den här sjunde AP-fonden desto bättre kommer det gå. Så det är mitt första kontroversiella tips. Ja men Det är jättebra och den är ju ett förhandsval av en anledning för att den yeah. ska vara bra. Och sen, alltså Man kunde prata mycket om det. Dessutom mm. har den upp till 25 procents hävstång mm. så att du får en exponering på, mot börsen på 125 procent. Det där är ganska intressant för att eh, i, om man bara väljer sjunde apfonden, då har den riskklass 6. Men om man tittar på hela pensionen, då kommer man ner på riskklass 3. Så även om man pratar om hävstång och hög risk så är egentligen i hela det pensionsbandet blir det bara riskklass 3. För den är en sån liten del av totalen. Ja, ja. så att, där tycker jag att man kan gå liksom all in. Jättebra. Tips nummer 1: Byt tillbaka till, till ap 7 Yes, såfa. Tvåan <tryck> då? Tvåan, då skulle jag faktiskt säga så här. Pensionsspara, alltså börja pensionsspara. För att jag har ju varit i, jag var faktiskt i kontakt med en, med en riksdagspolitiker för ett par år sedan. För Jag såg på Twitter, Per Penning, som skrev den här, ja, vi kommer, att, de flesta av oss kommer att drabbas av 40-40-40-blåsningen. Jag var så här: vad är 40-40-40-blåsningen Och Han sa men de flesta av oss jobbar 40 timmar i veckan i 40 år för att sen leva på 40 procent av eh, lönen. Och För mig blev det så bara... <hör> Gud, hur ska, hur ska detta... Går. Så jag mejlade till en riksdagspolitiker och frågade så här, du, när jag tittar på pensionen så tror jag inte att pengarna kommer räcka. Alltså redan, jag tror det var så här, 50 kommuner i Sverige är insolventa om man skulle ta med pensionsskulderna. Och så tittade han på mig och sa han så här, Jan, du får inte citera mig på det här men du behöver inte oroa dig för din pension. Du kan utgå från att det inte kommer vara någon pension. Oj! Oj. Och det, detta var ett par år sedan. Sen kom pensionsutredningen som gör att vi kommer behöva jobba tills vi är liksom 74. Det är väl liksom den, det datumet som de har satt. Så att Jag tror att det viktigaste är att göra det, börja spara nu. Sen behöver man inte nödvändigtvis göra det i, i de här pensionslösningarna utan det funkar mycket väl med ett ISK. Att liksom bara döpa detta, mitt pensionssparande, mm. så att man har liksom flest möjligheter. Så det skulle vara mitt råd nummer Men, två. Och då, det du säger är ju egentligen, förlita dig inte på systemet Nej. utan se till att ha ett eget sparande. Ja. I värsta fall så kanske systemet ger dig lite ändå. Men ja. då har du åtminstone det ja. I egna sparande? absolut. För, för grejen är så här, jag, jag läste någon undersökning, det var, det var någon som skrev så här, skämtsamt eller satiriskt här du behöver inte oroa dig för din pension förrän du är 65 för då behöver du bara spara 10 årslön och ha 25 procents avkastning. Ja, det är omöjligt? Ja. <laughs> Precis. Medan man kan göra något åt det idag. Ja. Så att börja idag. Det är mitt tips. Men då måste jag ju ställa följdfrågan. Vad ska jag investera idag? Om jag nu ska börja spara till pensionen. Jag brukar ju rekommendera alltså långsiktigt sparande i, i indexfonder. Mm. Eh, framförallt det som jag brukar kalla för globala barnportföljer. Alltså spara globalt. Uh, och det är nämligen, det, det är tråkigt, mm. men <laughs> det är det som... Det måste vi, inte vara fel. Nej, precis, men det är det som historiskt sett och statistiskt sett ger dig bäst odds. Mm. Uh, så Jag brukar alltid uh, säga, som jag vet, uh, Arne Talving har ju varit gäst här och vi, även om vi har helt olika strategier så vi är vi rörande överens att den första ribban måste vara att kunna få samma avkastning som marknaden i genomsnitt. Alltså, det vill säga gl breda globala indexfonder. Uh, och Sen skulle jag säga steg nummer uh, två, då kan man börja ta en mindre del av de pengarna och förvalta aktivt. Men först och främst liksom en stabil, bred bas. Och då brukar jag säga eh, liksom indexfonder med låga avgifter med så bred exponering som möjligt. För att många gör misstag där. Grymt! Tips nummer två. Spara ja. själv och spara i Aktiefonder med låga avgifter. Stal du nu mitt tips nummer tre? För det tyckte jag ändå var mitt tips nummer tre. Okej, okay. spara i billiga indexfonder. Billiga indexfonder, precis. Nej, men att, att ja. tänka, alltså det viktigaste är, eftersom tidshorisonterna är så långa, ja. så är aktieexponeringen så viktig. Mm. Och Det är då liksom att spara i aktieindexfonder. För att Jag tror att det är ungefär, om man räknar med att börsen ger ungefär 80 8 procent om året, 7 kanske om man ska vara lite defensiv. Då betyder det betyder att pengarna kommer att dubblas vart tionde år. Mm. Och du vill få så många sådana här dubbleringar som möjligt. För att det går, om du har ett nu, så om tio år blir det två, om ytterligare 10 år så blir det fyra, åtta, 16 Så att du vill ju ha de dubbleringarna så, så tidigt eh, mm. som, som möjligt. Och aktiemarknaden har gett den bästa avkastningen på lång sikt? Absolut, även om det ibland kan vara en skakig resa. Så att det är viktigt. Jag brukar säga så att den största fienden för dina pengar, det är du själv. Mm. Så att, att hålla liksom, låt, låt pengarna få jobba i fred. De, mm. de är duktiga, de kan det där och de kommer att belöna dig rikligt. Bra Jan! Då har vi alltså, bytt tillbaka till AP7 om ja. du nu har bytt i premiepensionen och se till att börja, börja spara. Och Du måste inte välja pensionskontorna utan kapitalförsäkring eller ISK funkar alldeles utmärkt. Ja. Det viktigaste är att det är så att låga avgifter precis som ni har. Ja, Och framförallt välja fonder som är ja, exponerade mot börsen ja. på global basis. Låga till avgifter. avgifter. Yep. Kan jag? känna att jag blir trygg med min pension om jag följer det här. Gör du det? så då ska jag säga att har du har gjort 80% av eh, grejen. Mm. Eh, sen kan man ska jag säga sista då, tre och ett halvt tipset. Det är ju naturligtvis att alltså, försöka öka förhandla om lön och sånt så att du får maximala avsättningar ja. till din pension. Och det finns massa saker man kan göra och det ska vi reda ut i alla framtida klipp. Men där har jag i alla fall 80% Jag känner mig trygg. Jag har Basen klar för att lyckas med ett långsiktigt framgångsrikt pensionssparande. Jan, stort tack för tack att du mycket. kunde dela dina tankar. Och Jag uppmanar dig som lyssnare. Vad får du med dig av det här? Få igång diskussionerna i kommentarsfältet. Framförallt, tycker du att jag har fel? För det är ganska många som tycker det. Ja, men, tycker du att Jan har fel? Eller tycker du att det är bra idéer? Eller har du dina egna? pensionstips så dela dem i kommentarsfältet så får vi igång diskussionerna så kan vi hjälpa varandra så att vi alla blir rika pensionärer. Precis. Grymt Jan! Stort tack för att du kunde vara här. Tack! Och tack för att du har lyssnat.